Ja, Gothia Cup över för Grundeborgs del för den här gången. 2008. Vi hade fyra lag med. Blå, röd, vit och gul. Och ja, vi tog oss som mest till semi. Så att det blir inget finalspel här på Heden för oss. Vi sitter här nu, Boys TVs utsände med tränaren här, Anders Baggen Malmgren, som har varit med och coachat det röda laget. Hur ser du på Gothia Cup i år, Baggen? Jag har sett att det har varit en väldigt stor kämpainsats för alla våra lag. All vit, röd och blå i hela gänget har varit grymt bra. Det har varit grymt roligt, trots att det har tagit slut vid semifinal. Så att det var det bästa jag har varit med om i år. Hur varit med om? Jo, vi har ju inte fått uppleva det att bo på skolor och sådär. Men det har ju de andra lagen här i SO-klassen fått göra. Så var tillsammans med alla andra i Gothia Cup. Har du hört någonting om dem, hur de tycker det har varit? Jag har pratat med ett par gäng här innan. Och det har de upplevt som positivt. Och vara som alla andra här runt i stan och bo i skolor och allting. Och göra som alla andra gör. Det har de upplevt som positivt. Det kan vara lite småjobbigt i sova i skolsalen. Det har varit bra faktiskt. Ja, ja, att vara med på samma villkor som alla andra. Ja, jajamensan. Ja, ja. Sen våran klubblokal som vi sitter i nu, Baggen här va? Grundeborgs klubblokal här på Kviberg. Vi har ju spelat här på Kviberg hela gruppspelet. Och då har ju våran klubblokal varit öppen för alla andra lag. Har du märkt av något hur det har varit? Ja, lite grann. Jag har pratat med Rånes spelare. De har varit glada för att det har varit uppe att kunna ta sig en fika och ta lite lugnt någon timme eller två här uppe. Mm. Sen är kul här har vi haft andra lag också, så inte bara från SO-klassen här. Alltså, okay. Ja, som har tittat hit och det har ju blivit en liten grej då att lära känna andra där. Och ja, det är perfekt. Det enda jag har pratat med det är Rånäs om det. Då har de varit väldigt positiva till att vara här uppe. Ja, men du har förstått att allting har varit positivt och bra i alla fall då. Eller hur skulle du själv sammanfatta årets Gothia och med tanke på framtiden här nu? Ja, med årets Gothia är jag väldigt nöjd med. Nu vann vi nu förlorade vi oturligt på straffar här, men det är så små marginaler i det hela, men jag är görnöjd och ser fram emot nästa år och att detta växer och blir större i den här SO-klassen för oss. Så att jag håller tummarna och hoppas att det blir jättestor klass här. Det ska bli intressant att följa SO-klassen och deras utveckling framigenom. Och sen har vi då att spotta i nävarna och knyta händerna i byxfickan som det heter. Jajamensan. Att vi ska till Heden. Jajamensan. Nästa år då ser du i alla fall minst ett lag från grunden på Heden. Ja, men vi ser boysarna på Heden. Ja, boysarna på Heden. Härligt, Baggen. Det köper vi. Ja, mera boysar på Heden. Nej, enkelt, ja. Tack för den här prostunden, Baggen. Ja, tackar. Ha en fortsatt trevlig sommar. Ja, detsamma.